Vad ska vi göra nu? Men jag jagar! Men nej! What? Jag ska till min... Nej! Nej! Jag jagar mig kvar. Du måste ha haj. Turn my music. Jag vet inte. Oh shit, jag blev fett rädd. Jag hörde det här, du vet, stegen där. Du, när jag kom in. Det var bara kaos. Men jag ska berätta en lite tråkig, eller det är inte, jag vet inte om man ska säga om det är tråkigt. Ja, men när jag så här, när jag körde Scored Earth, då ville jag ju köra så här creative mode. Och när jag gick ut, då hade den ställt in sig på då hade den gått typ, då hade den inte varit, eller då hade jag inte tryckt in så den Scored Earth-världen. Så jag ändrade saker på den vanliga världen och sen gick jag in. Och det som var det jobbiga, det som jag ändrade, det var så man levlade upp, eller så här, du vet, Typ level 50. 46 nu. Nice, du kan i alla fall göra en kolossal. Alltså jag bryr mig inte jättemycket. Nej, det är level 50 då, men ja. Åh jäklar! Vad fan gör du? Jaha, det var du som slog den. Jag trodde den slog den. Kom ut! Kom ut! Ja, vi är här. Nu känner jag igen mig. Nu när jag slår någonting så borde Karlon anfalla den. Jävlar. Nej men vänta, du kommer få hjälp. Nej! Jag kom på en sak. Det finns en sån här Terrorus, du vet, en sån här kyckling. Ja. Det finns en sån här borta, tror jag. Jävlar. Det är inte bra. Nej, jag vet. Men du Oskar... Shit, när jag kollar i Orbit Camera, då är det typ ganska läskigt. Hallå, du vet att med min app så kan jag se vad som harvestar vad bäst. Ja, titta, vad harvestar tvärbäst? Shit. Där får man bära. Hallå, de som harvestar eller raw prime, det är typ moshops, såna här. Såna ödlor. Jag vet. Och det var något till de harvestade ganska bra. Typ, just det här då. Nej, det var inte Tom. Kan du lämna över triken till mig? För jag vet nu igen. Det var något som jag tänkte på. Alltså inte som mat, eller det var något annat jag tänkte på. Jag missade det. Triken eller något. Ja just det, jag var sugen på att tämja någon sån här, kanske någon sån här växtätare eller så förut. Och då märkte jag att triken var att den var din då. Eller att du hade... Jag vet, det var det som var lite dåligt, att när jag borde gått ut så borde jag ha lämnat över allt. Ja just det, vi har bara gjort en, eller du har inte sett den nyaste videon? Nej. Nej, för den är sen när vi började och nu har vi kommit ganska långt. Ja. Och vi har inte spelat in något för jag tänkte att jag hade så mycket footage, men det hade jag faktiskt inte. Så alla som tittar på det här, vi har kommit ganska långt. Eller vi har kommit väldigt långt. Vi har byggt ett litet hus. Vi har tänt en ratt och vi har tänt en banan. En fucking med en Carno. sköldpadda. Oj, Carno. Och här är båten förresten. Hallå. Har du byggt på den? Vi kanske ska bygga på båten nu. Ja, det måste ju du göra. Man tar ju... Men jag vet inte, det var något speciellt man behövde göra för att kunna bygga. Jag testade själv och man kunde inte bara placera en sak på direkt. Man måste typ bygga något innan det.
Jag måste hitta något värre. Något större. Som jag kan rifla i huvudet. Här, på andra sidan. Alla balala. Vänta, vad fan är det? Den är ju nästan klar. Da. It's time to kill something. By giving up on you. Jag tänker typ en sån här sköldpadda. Exakt, sköldpadda. Jag kan börja med de här. Halabalala. Ja, det känns så mycket bättre att döda dem med svärd. Harvestar du dem? Nej, för jag har så mycket kött så. Ja. Ja, supermycket. Hur mycket kött krävs? Jag funderar på om Hur mycket typ, kött vår krävs? nästa temp ska vara någon sån här Ichiosaurus eller något sånt. Ja, kanske någon vatten. Eller vi kanske ska tämja upp Dardons först, men alltså sen. Ja. Det är där man kan hitta den där Triton. När blev den ädad till gamet? För inte så länge sedan. 16 Men den var där borta där jag tämjde min. Eller den är i farliga områden. Så om vi går över, du ser den där andra sidan där borta. Ja. Om vi går över dit så borde vi kunna hitta någon. Där är en sköldpadda. Jag ska döda den. Men Här. ja, Ja, ja. där borta. Killing. Killing. Undrar om jag kan döda den med mitt svärd utan att dö själv. Om mitt svärd är tillräckligt powerful. Nej, jag skulle döda den. Light up your butt. Åh jäklar. Oh, kolla! Fett cool djungel typ. Jäklar. Fett coolt. Shit! Du, här kan man nog bygga en bas sen. Ja. Alltså, Men jag ska se vilka levlar de där på Dardons är. För då kanske Titta. vi kan hitta höglevlade. du ser där på klyftan. Och så har man typ en... Och det är level... Jag tror det är ganska höglevlade på Dardons här också. Oscar. Och jag dör om 3, Jag blev hud för assassinata. 2, Assassination. 1. 0, du dör. Nu 1, skjuter 2, jag. 3, 1. Jag sköt samtidigt. Se till när du har tagit mina saker så spånar jag. Har du tagit sakerna? Åh nej. Har du inte? Ska du? Va? Nej. Jag trodde du faktiskt hade... Jo, det har du visst. Nej. Vad fan? Jag väntade ju och så här bara spånade in i närheten och så bara tog du aldrig sakerna. Nej, men jag trodde det fanns en spån i närheten. Men jag tänkte spåna hemma så liksom... Varför tog du inte sakerna? Jag fick inte plats. Okej, nu vet jag hur man bygger. Nu vet jag hur man bygger på en raft. Ja, men. Så vi behöver 2 pillars, alltså pelare. Vilka som helst, alltså det spelar ingen roll. Sådär. Kan du bara typ... ja, bra. Gå av båten, för jag är ju osäker på om jag kan bygga om. Sådär. Sådär. Ja, men. Sådär. Sådär. Sen en pelare här. Och sen ska vi se om jag kan placera. Okej, ja, sådär. Åh jävlar! Nu kan vi ta bort. Sen kan vi bygga ett tak från sidorna så att den blir fett stor.
Sådär. Nu kan vi bara placera Jättemånga. foundations. Nej, vi tar tak. Ja. Men jag vet inte, ja men då kanske vi måste göra om det här. Eller alltså, jag vet inte om vi kan... Eller vänta, jag ska kolla vad han gör sen. Vi behöver fixa en till träpelare och sen behöver vi fixa några till halmtak. Eller 2 till. Varför? För jag tror att för att vi ska kunna fortsätta bygga så måste vi nog placera den här foundationen på en annan plats. Okej, men kan du samla bär? För jag dör alldeles strax. Ja. Ja, du kan komma nu. Han är ju antagligen inte. Du får komma. Så, nu. Va? Nu är det lite fel. Kan du komma med en foundation? Jag ska bara se om vi kan fortsätta bygga. För det kan vara så att vi kan göra det. Ja, vänta, jag ska hämta min kropp. Jag har typ 4 foundations på mig där. Så ge mig bara en då. Jag vill ha läderkläder. Ja, vi fixar det. Jag vet inte, vad vill du ha helst? Karnosadel eller läderkläder? Karlsson. Ja, för då får vi... För jag måste ju använda ganska mycket läder till karnosadel, så... Vi får vänta lite. Okej, här. Ja, du tänkte placera. Tänk om en åker igenom. Jaha, gav du mig alla? Okay. Ja, vi kan! Bygga. Ska jag placera då? Ja, bygg på. Fast jag vet inte... Och ska bygga Jag här. kanske inte ska göra en. Bygg här. Här. Och sen här. Nej, men jag kom på en sak. Hans video, då placerade han den på ett bättre sätt, tror jag. Alltså, då var den lite mer hitåt. Och jag tror det gör så man kan bygga... Alltså jag kollar klart på videon så ser jag... För det kanske är något vi liksom så här missar och då måste vi göra om allt. Ja. Men kan du titta på Snapgager? Hans båt är jättestor och ascool. Ja, jag bygger bara här. Jag bygger. Bygg som jag hoppade. Hur? Här, eftersom du har 4 här, här och sen här och här. Eftersom du fick 4 foundations av det. Så där och sen... Och sen... Och sen här och här. Vänta. Sätt den här i ett mellanrum så att du ändå kan köra båten. Ja, där. Okay. Ja, sådär. Sådär. Och sen borde vi kunna få in en till här. Eller 3. Jag ska se om vi kan köra nu. Ja, det kan vi. Snabbt. Tänk om den bara inte kunde köra. Så. Nu behöver vi 3 till, för det borde gå att sätta 3 till här. Vår video har fått 20, kanske 21 visningar nu. Va? Vår nyaste. Hur fan då? Ja. Jag vet inte, många kollar på den. Va? Jag måste gå in och titta på, är det några som prenumererar? Ja, vi har 5 prenumeranter nu. Men egentligen är det visningarna med bryr mig. Bryr du dig mer? Ja, jag vet faktiskt inte vad jag bryr mig mer. 21 visningar, det är nice. Ja, har vi? Fått det? Du sa ju det. Nej, jag sa 20 eller 21 och ifall någon till har kollat på den. Jag kan titta. Ofta. Jävlar. Jag trodde inte vår video skulle göra så. Bra. Nej, jag vet. Tänk... Men det är väl antagligen för att det är ark. Ja. Jag gör väggar då. Väggar? Ja. Vi ska väl ha väggar på vår båt? Nej. Va? Och Och då ska den vara helt öppen? Ja. Det är typ ingen som gör det. Jo, som alla gör gör det. eller som inte gör väggar. Nej.
Ja, det är jättemånga som Titta på gör slappgrejer. med väggar. Slipgrejer. Ja, men vi gör en egen design i så fall. Ja. Men hur ska vi ha tak om vi inte har väggar? Vadå tak? Vi ska inte ha något tak. Du sa ju att vi skulle ha tak. Du sa bara så här tak. Ja, Att vi skulle ha tak. som utbyggnad efter det här, för man kan ju inte ha foundations i tomma luften. Men det borde gå att ha 3 foundations till här. Man kan ju ha 2 duvor här, men då kommer man inte upp med dinosaurier. Åh shit, vi måste verkligen göra vår raft större. Den får knappast plats med... Alltså... Ja, nej, jag vet. Det är därför vi ska ha den där. Men du Oskar, vet du vad jag tänker? Vi kan ha den här som går ett dinosaurieraft. Och sen kan jag bygga, eller den här kan bli kanske vår attackraft med furnacerna på. Och sen bygger jag en raft som är vår typ dinosaurieraft. Så att en kan köra en raft. Och så kan jag köra, eller så kan du köra den här typ attackraften med furnacerna på. Och sen kan jag köra dinosaurieraft. Eller hur? Inte det bra? Så att det blir liksom... För då och sen kan jag bara lämna min raft och komma på din. Så att vi kan attackera med alla första fall vi kommer. Japans gamingkanal. Men på hans vanliga kanal har han 2000. Comic. Va? Vad sa du? Ted och ett skate comic eller Vad är det? jag vet inte. Ork är vår bästa video hittills. Den har kört en visning. Men vadå Ted och Skets? Ted och ett comic någonting. Han heter det. Och så har han typ 2 miljoner. En som... Vadå? En som subscribe? Eller en som... Länkar? Eller någonting. Den kommer på hemsidan. Ja, skitsamma. The odd ones out. Det är folk som jag prenumererar på. Eller det är en kille som jag prenumererar på. Ja, exakt. Det var det jag menade. Du sa det. Du bara skett. Ja, okej. Ja, I need some meat. Wow, shit. Wow, vad fan händer? Han killar bara hoppar.